God kväll alla syntare och välkomna till Syntsläggan 2023. Jag heter Måns Jonasson och jag är med i en podd som heter Blå måndag. Och bredvid mig står min vän, ingen annan än... Ja, Ronny Larsson heter jag, representerar Radio Virus nu då, från, ja, som jag kör också som podcaster. Vi kör det som live radio också. Och vi ska ju dela ut 3 stycken priser ikväll. Och det ska vi göra efter att banden har spelat. Eller vi kommer dela ut dem lite löpande under kvällen. Så vi kommer att dela ut, vi kommer ses igen efter att Strickland har spelat. För då ska några av oss dela ut första priset som blir till årets debut. Ronny, kan inte du berätta lite om Syntsläggan till att börja med? Varför finns vi egentligen? Jag börjar väl egentligen med att Peter här nu då bjöd in Radio Virus till ett avsnitt av Blå måndag för att summera, som man brukar göra då när året har slut, de bästa releaserna. Och det gjorde vi, spelade in ett avsnitt och så sa vi att men nästa år då får de komma till Radio Virus och så spelar vi in det där. Men så grodde en liten tanke i skallen där att skulle man kanske kunna utveckla det här lite mer och faktiskt kunna dela ut ett pris för svensk synt också. Ja, och det tycker jag är någonting som har saknats genom åren. Vissa av er är ju så gamla som ni minns ju Swedish Alternative Music Awards. Ja, precis. Och det här var väl någon idé att försöka snappa upp det där lite grann också. Jag tror alla här inne är så gamla att de kommer ihåg. Det här är ju 3:e året som vi delar ut Syntsläggan för både debut och årets bästa släpp. Och vi kommer också dela ut vårt hederspris som heter Årets Syntare. Men mer om det blir ju efter att vi har tittat på lite livemusik, Ronny. Eller vad säger du? Ja, vi kan väl bara ta något nu. Är det någon som har funderat? Syntsläggan, varför heter det så? Det blev tyst. Nej, någon hade funderat. Okej, jag tänkte berätta det i alla fall då. Vi hade ju då ett litet fika och upptaktsmöte där vi satt och spånade lite grann och vi presenterade den här idén lite grann. Ja, men vi måste ju ha ett pris att dela ut. Vad skulle det kunna vara då? Ja, men någonting som faktiskt symboliserar då hela syntgenren som kunde vara bra då. Och då dök släggan upp som en grej. Och vi tyckte att ja, men den finns ju faktiskt i syntpop. Ja, finns den i EBM? Oh, ja, definitivt. Och även inom industrigenren. Va? Så att det tycker jag var en passande där syntsläggan. Vi samlas under släggan helt enkelt. Hörrni, jag hoppas ni ser fram emot fantastiska liveakter ikväll. Vi ska börja med Strickland. Sen kommer vi få Operating Tracks. Vi kommer få Red Cell. Och så kommer vi få Agent Sidegrinder. Så det blir en lång härlig kväll tillsammans med priser och musik. Så att vi ses lite senare och njut av Strickland så länge.